en cykelöverfart är det bilarna som ska stanna för dig. Men se dig alltid för och sök ögonkontakt med bilföraren. Cykla när du ser att bilen stannar. Vid en cykelpassage ska du låta bilarna åka först. Cykla på en cykelbana om det finns. Cykla på höger sida. På en gemensam gång- och cykelbana ska du cykla in mot mitten när du möter någon som går. Finns det ingen cykelbana ska du cykla så långt till höger på vägen som möjligt. Stanna vid stopp. Följ vägskyltarna och låt fordon som kommer på den korsande vägen åka först. Vid ett övergångsställe ska du stanna och låta de som går passera först. Vid en korsning där du ska cykla rakt fram och andra svänga höger ska du antingen ligga framför bilen eller bakom, aldrig vid sidan. Särskilt svängande bussar eller lastbilar kan då ha svårt att se dig. Små barn ska sitta i en cykelsits. Lagen säger att alla under 15 år ska ha cykelhjälm när de cyklar eller sitter bak på cykeln. Det är viktigt att du som vuxen också har hjälm.